Förr i världen när vi använde fysiska servrar så var säkerhetskopiering av servrar naturligtvis en bökig historia. Men saker och ting har blivit bättre. Med virtuella maskiner får vi många, många fler möjligheter att kunna göra sådana saker. Tänkte kika lite grann på hur vi gör för att säkerhetskopiera våran server. Det första som vi kommer fram till är kloning. En server är en fil, det har vi kommit fram till. Och att klona innebär mer eller mindre att man kopierar en fil. Låt oss säga att du har en fullt fungerande server och det är dags att göra en backup på servern. Det du gör då är att du ser till att den virtuella maskinen är avstängd. Och sedan så kan du göra en exakt kopia av maskinen genom att klona den. Jag kan starkt, observera ordet starkt där, jag kan starkt rekommendera att under tiden som du skapar din server, varje gång du har kommit fram till en punkt där saker och ting funkar, gör en klon utav din server. Med hjälp av att göra, eftersom du gör en klon så sparar du tillståndet för en server. Om du sedan kommer fram till en punkt där saker och ting inte fungerar så kan du helt enkelt bara ta bort den virtuella maskinen, det vill säga ta bort den filen som utgör din maskin och importera tillbaka den här klonen som du gjorde. Så se till att använda det där när du håller på att göra något, när maskinen fungerar, gör en klon på den. Det är mycket praktiskt att ha ett litet arkiv hemma med kloner som i olika stadier representerar den här virtuella maskinen som du håller på att jobba med. Skulle saker och ting gå fel så behöver du inte gå tillbaka till ruta 1 och installera om operativsystemet på den. Du har en livlina helt enkelt. Se bara till att maskinen är avstängd när du gör en klon på den, annars blir det ett märkligt resultat av det. Nästa grej är snapshots. Virtuella datorer på det stora hela har ju helt revolutionerat datacenter, hur datacenter fungerar. Vi kan med snapshots skapa oss ett tillstånd som maskinen befinner sig i. Låt oss säga att din maskin fungerar bra, allting är strålande och fint och färdigt. Men du vill göra någonting på maskinen, du vill installera något paket, du vill ta bort något, du vill ändra i en konfigurationsfil som troligen kommer att göra att någonting inte funkar efteråt. För att du inte ska behöva gå tillbaka till ruta 1 och installera om operativsystem och grejer, så kan du där göra en snapshot. Före du väljer att testa den här grejen som du vill testa, skapa en snapshot. Det gör du under tiden som maskinen körs. Maskinen måste vara igång och köra som vanligt. Och det du gör är att du högerklickar på maskinen och säger ta en snapshot. Snapshoten sparar undan tillståndet som din maskin befinner sig i för tillfället. Du kan nu göra dina grejer, det som du vill göra. Skulle det visa sig att maskinen går sönder, att någonting slutar att fungera på riktigt så att säga, då kan du gå in i dina snapshots och välja den snapshoten som senast fungerade så att säga och rulla tillbaka maskinen till det ögonblicket. Snapshots ger dig en ögonblicksbild av en körande virtuell maskin. Du kan skapa flera stycken snapshots och du kan välja att gå tillbaka till den tiden när du vet att saker och ting fungerade som du ville. Snapshots är en ovärderlig pryl som vi definitivt inte kunde använda oss av på den gamla tiden när vi använde fysiska maskiner. Så snapshots är en väldigt bra grej att använda sig av. Tänkte ta och prata lite vidare om sådana saker och vi har kommit fram till punkten exportera en virtuell maskin. Om vi vill exportera en virtuell maskin, det gör vi lämpligast när maskinen fungerar och allting är som det ska.
Vi gör en klon av den skulle vi kunna säga. När du exporterar en virtuell maskin så exporteras allt i den virtuella maskinen. Alla inställningar som du har, alla filer som du har, alla metadata som du har gett din virtuella maskin och så vidare och så vidare. Allting sparas undan som en backupdator ungefär. På samma sätt som man kanske förr hade en backupdator liggande i ett skåp som man skulle kunna tänkas ställa in om någon av de fysiska maskinerna gick sönder, så kan du här göra en backup, en export av en dator för att på det sättet spara undan en dator i en fil någonstans. Jag har sagt det förut och jag rekommenderar verkligen att när ni håller på och jobbar med era virtuella maskiner, när saker och ting funkar som den ska, före du gör något farligt med maskinen så att säga, någonting som eventuellt kan gå illa, gör en export av maskinen. Du gör en export genom att helt enkelt stänga av maskinen och sen gå upp i filmenyn och exportera den. Och det du exporterar är en dator helt enkelt. Den här datorn kan du låta ligga på hyllan och om ändringen du gjorde funkar så kommer du inte att behöva den. Medan om ändringen inte funkade så har du en räddningsplanka som du kan ta hand om. För att få en fungerande export så brukar jag rekommendera att man stänger av den virtuella maskinen. Sen uppdaterar du VirtualBox och ser om det finns några uppdateringar. Om din virtuella maskin har varit igång i månader eller år så kan det definitivt finnas uppdateringar till VirtualBox. Sedan stänger du av den och startar VirtualBox och exporterar maskinen helt enkelt. På det sättet så får du en mycket bra kopia av din server och den kan du använda som räddningsplanka om det skulle behövas. Nästa grej. När du har exporterat din dator och du vill kunna använda den här datorn som du har exporterat. Du har exporterat din dator, du gjorde en farlig grej, det funkade inte och saker och ting blev riktigt, riktigt fel. Du har som tur är en räddningsplanka. Du har din exporterade virtuella maskin liggande på någon dator någonstans i form av en fil. Nu ska vi rulla tillbaka den. På lika smidigt sätt som det är att exportera en dator, för det är verkligen bara ett klick, lika smidigt är det att importera en dator. Det finns två olika format man kan importera datorer med. Det finns OVF-formatet eller OVA-formatet. Oavsett vilket du väljer så kommer du att kunna hantera datorn. Det finns även möjlighet att kunna exportera och importera en virtuell dator från till exempel Hypervisor VMware som gör att du kan använda datorn i VirtualBox och vice versa. Det finns sätt att konvertera de virtuella datorerna eller rättare sagt filerna mellan dessa två format. Och det är nästan lika enkelt som det är att om du har en JPEG-bild att spara den som en PNG-bild istället. Ungefär så smidigt är det faktiskt. Tänkte det kan vara på sin plats att kika lite grann på hur vi kan använda oss av import och exportfunktioner i VirtualBox, så vi dyker in i det där.